Nu ska vi testa frysburkar. Välkomna till säsong 3 av vår lilla testpanel här. Och vi har kommit till köttet. Men idag blir det ett lite speciellt avsnitt för att starta allting. Eller hur? Frysburkar. Vi har lite gått och skjutit på det här avsnittet. Men det är många där ute som har undrat vilka de bästa frysburkarna är. Vilka drar man fram när man inte orkar med allt det andra. Och vi har samlat på oss ett gäng. Ja, alltså det blir 13 stycken. Och det finns ju så många. Och det är frågan, finns det någon som är bra? Ja, men och det som är intressant är att många märken har ju liksom en vanlig och en lyx eller lite extra fint kött och sånt där. Högrev eller Angus liksom. Exakt, så att det blir ju intressant att se, kommer vi märka att det är lyxburgare eller kommer vi tycka att alla är lika? Just det. Vi kommer köra blindtester. För tanken är så här, vi vill ju veta vad som är bäst. Vi bryr oss inte om det är Angus eller om det är något billigt. Tanken är att man ska kunna liksom ha en grillfest och plocka upp någonting i frysdisken som är okej. Det är det vi ska ta reda på nu. Precis, och vi har fokuserat på att försöka plocka de kända märkena från de butikerna som finns över hela landet. Det finns specialvarianter man kan beställa på nätet och det finns vissa som finns i en viss stad och sånt där. Men det här är sånt som vi tror att ni ska kunna hitta enkelt hemma. Och sen ska jag väl säga det att vi ska ju testa färskt kött sen också. Det här är bara första steget. Det känns lustigt att ta frysburkar efter att testa värstingköttet. Så vi måste göra det här först. Så nu gör vi det här och det är ganska roligt att se var kvaliteten ligger. För vi äter ju typ alla sådana här burgare. Så ja. Tar vi en nu då? Yes. Är ni redo? Jag är redo. Så det kan bli. Då kör vi. Let's go! Öppna frysen, öppna frysen. Visa frysen. Visa pappsarna. Vad gör du där, Marcus? Har du lagt en vikt på den så att den inte buktar utåt? Ja, men precis. Om du riktar kameran mot stjärnan. Frysburkarna blir så här när man steker dem. Så du får de här brända kanterna och sen så är det grått i mitten. Det här är sättet att få det. Tips från coachen. Jajamän. Tack professor Marcus. Okej, då har vi typ snart 7% av videon avklarad. Första biff till rakning. Så ska jag inte säga. Nej, det ska jag inte säga. Men det var roligt. Ja. Nu gör vi om det här. Är ni redo? Ja. Jag kommer inte bli mer redo. Nej. Nummer 5. Min mage kurrar faktiskt. Vi snackade om off-cam när var det senast åt en sån här burgare. Och det är ju ett tag sedan faktiskt. Ja. Med ett tag sedan snackar vi egentligen år. Jag vet inte när jag stekte sån här burgare hemma. Nej. Alltså 10 år sedan. Typ innan vi startade Burger News. Ja, du gör väl lite kidsen liksom för de vill Nej, ha det har jag inte. Nej. Det har jag inte gjort än. Men det tänkte jag väl kanske. Vi har lite rester så det blir ingen matsvinn. Innan kids får lida. Och som ni ser nu, vi testar de här bara med salt och peppar. Ingenting annat, så att det verkligen ska bli så härligt som möjligt. Och sen de 3 bästa gör vi burgare på. Och så ska vi utse vinnare då. Så. Du bara... Vad peppar alla? Det kan vara varmt bara så att man är... Köttråvara, let's go. Bara 12 kvar. Det finns ju en anledning till att vi recenserar hantverksburgare. Alltså den första är ju alltid svår. Man måste ju få någon kontext och sådär. Men fan, det är inte bra alltså. Det smakar inte kött. Jag tänkte precis säga det. Det här smakar... Det påminner om kött i smaken. Påminner lite. Men det har många så här konstiga bismaker och sånt som inte alls vet. Men det är ju lite köttsmak så här bak i gommen men inte...
Och det är ju många som föredrar det här framför smashburgare. De kan ju gå och lägga sig. Ja, men det är nästan så att det bara är nostalgi involverat liksom. För det kan jag förstå liksom. För det här smakar som en burgare jag fick efter en fotbollsträning eller whatever. Eller som morsan gjorde när jag var på skolan. Du brukar ju ändå nämna ishallskaffe ibland. Liksom, att det finns någonting där. Det finns en charm. På rätt ställe så funkar det. Står jag på en blåsig fotbollsplan så kanske den smakar godare liksom. Men det är också en helhetsgrej tänker jag. För att man käkar med mycket dressing och man får de här grönsakerna man gillar på sitt gatukök. Och den där, då funkar det. För de smakar ju väldigt sällan kött. Men det är inte tack vare köttet. Nej, det handlar väl mycket om att dölja köttet. Kan man ge det cred för någonting så är det ju... Det här tog 2 minuter att steka. Från frysen till ätfärdigt. Var det så lite? Alltså, från att pannan blev varm om man säger så liksom. Så att det finns ju, och det är ju därför vi gör det här liksom, för att kolla, går det att ta den här genvägen? Jag kan säga så här, den här nummer 5, för vi blindtestar, vi har ingen aning. Nummer 5 var inte äcklig. Nej. Den var inte äcklig, konsistensen var ändå, det var lite gummikonsistens, men inte jättemycket gummi heller. Det var inte tugg. Nej. Nej. Så den passerar den. Vi får se hur de andra är. Jag tror här, jag kan tänka mig att det kommer bli värre. Hur mycket bättre kan det bli? Det är mer så jag hoppas verkligen att det blir bättre. Famous last word. Vi gör det för er på något sätt. Så. Jag känner mig så här ung och oförstörd nu. Så här, jag vet inte vad jag är in på. Så här, 12 minuter in i videon. Jag kommer må då. Ja, men då kör vi en till då. Stort tack till Väddö Gårdsmejeri som sponsrat dagens avsnitt. På gården i Norra Roslagen har familjen Edlund producerat ost, glass och andra mejeriprodukter i över 100 år. Ni som har följt oss vet att vi älskat deras hamburgercheddar från dagen den lanserades och vi har med glädje sett deras produktutbud växa. Idag finns den skivade burgarosten i 4 härliga smaker. Lagrad, original, chili jalapeno och tryffel. Det vi alltid gillat med Väddö Gårdsmejeris burgarcheddar är att den är gjord på över 90% svensk gårdsproducerad ost och har ett otroligt smakrikt och krämigt resultat. Perfekt på alla burgare. Sen ett tag tillbaka har de även lanserat 3 olika cheddardippar som kan matchas med den skivade osten. Perfekt för dig som vill ha ännu mera ost på burgaren. Matcha en dipp till pommesen eller vad du nu än är sugen på. Perfekt för oss ostälskare som bara inte kan få nog. Men nu, tillbaka till avsnittet. Se glad ut, Hobby, se glad ut. Jag ser jätteglad ut. Jag skrattar ju. Jag kan inte se gladare ut. Se mindre glad ut. Ja. Alltså det är väldigt svårt att ge kritik känner jag. Va? Nej men alltså såhär. Konstruktiv kritik. Ja, eller såhär bara att ha såhär, det ser ut som en fryspuck. Det gör den. Jag tänker på den ser väldigt stansad ut. Så. Vad är skillnaden på den och den förra? Jag vet inte. Det är nog samma storlek på de här också. Ja, för det är lite olika. Det var 90-grammare, 113-grammare och 150-grammare. Ja. Så att snart kommer vi nog se lite mer visuell skillnad. Men... Ja, för det spännande är ju just att några av dem var ju exceptionellt mycket dyrare. De här Angus-grejerna och sånt där man ser per kilo. Och det är intressant nu när vi inte vet vilken som är vilken, om vi faktiskt kommer plocka ut de här dyra eller om det är någonting helt annat. Yes. Och det är så här man äter fryspuckburgare annars liksom, som ett litet chips. Jag smakar likadant. Ja, men den men den här har mycket mindre bismak. Ja, den här hade en lustig bismak. Jag skulle till och med kalla den här för lite saftigare. Ja, den här var bättre. Jag försöker... Inte bra, men bättre. Precis. Nej, men jag försöker ju såklart göra ett jämn så att det liksom inte ska skilja, men man är inte ofelbar. Inte ens jag. Nej, men du är rätt. Mycket färre bismak på den här. Den var mycket cleanare. Det är sagt, man känner fortfarande en fryspuck, men den har någon saftighet. Jag tycker den är bättre. Jag tycker den är bättre även texturmässigt. Så ja,
Bra gjort, nummer 10. Ja. Nu har vi satt en ny high liksom. Ja, min bästa. Bästa hittills. 2 av 13. Woo! Så vi tuffar på. Tack ska du ha, Mattias. Men frågan är om den smakar dit. Vill ni ha gaffel eller vill ni köra? Jag kan nog Jag tror att det är det. Ja, faktiskt. jag kommer bränna fingrarna. Avsevärt mycket. Det där är ju åtminstone jämngrått. Ja. Steg till perfektion. Men alltså visuellt ser ju den här mer lovande ut. Alltså, så måste jag ju säga. Men den ser ju... Ja. Jag tänker också när man bygger en sån här burgare. Att man bygger den som en vanlig hantverksburgare. Men konsistensen kändes lite... i alla fall när Gummi. Den här hade bismak. Det var inte så trevlig konsistens heller. Den här blev liksom lite gummituggigare. Inte gummi men liksom tuggiga bitar. Den här är i mellanlandet mellan de 3 vi har testat nu. Ja. Ska du föredra den förra? Ja. Nummer 10 är ju mer. Även fast den är tunnare. Ja, men den här skulle vara bättre om den var tunnare. Ja. Säkert. Tror du? Det tror jag. Men det är ändå bismaker och grejer. Så det är Nej, det håller jag med om. Men jag tror den är för tjock för sitt egna bästa här. Men den blev lite grynig nästan. Det är mest texturproblemen jag har problem med den här. Jag känner också lite bismak. Men inte alls så mycket som den första vi testade. Nej, jag håller med. Den här är mittemellan. Ja, nu ska vi anteckna här. Så sticker vi Vi med tar det burgare. väldigt seriöst. Mer kött. Är kött? Är det fjärde pucken? Ja. Det måste det bli. Den är enhetlig. Den är så här jämnbrun. Men är det Marcus som har blivit bättre på att steka eller är det... Ja. Är det något bra att den är jämnbrun? Tror det. Ja, det är ju frågan. Ja, för frysburkar, de är ju lite så här bumpy liksom. Ja, just det. Ja, okej. Bumpy knuckles. Bra saltat och pepprat. Tack. Ja, skål. Den var saftig i alla fall. Men vad smakar den för något? Det var lustig textur på den. Ja, Den var lite smetig. den var jätteobehaglig textur. Alltså det är som ett skinn. Och sen kommer bara smet och sen skinn igen. Men jag alltså, tyckte den förra var så grynig så det här liksom... Det var bättre. Alltså när du säger så här, det växer i munnen på mig. Ja, den här, det var något weird med den. Men om man ska vara lite positiv. Hyfsat lite bismaker och en viss saftighet ändå liksom. Ja, men det var ju det. Den var ju saftig liksom. Smaken är väl okej, men texturen var helt off för mig. Den var, Ja, det var obehagligt. wow. Det här är ett inspirerande avsnitt känner jag nu efter 4 puckar in liksom. Precis. Vi tar nästa. Vi tar nästa. Jag vill inte säga mer. 2 likes! 2 likes, 1 fryspuck. Välkommen till nya virala succéer. 4 dudes, en fryspuck. Ja, det här blir kul. Nu kör vi. Ja. Nummer 4. Nummer 4. Let's go. Men det är puck 5 vi äter. Ja, precis. Den är markerat till nummer 4. Så vi skulle kunna identifiera dem senare. Good times. Okej. Det värsta är att jag är hungrig. Ja. Oj. Nej, fy fan alltså. Fy tusan. Den har lite samma bismak som den första hade. Men den här är lite fiskig. Förlåt. Ni som har nummer 4, men det här är inte bra. Den smakade inte kött. Nej. Det ska smaka kött om hamburgare. Nej, det var den första som var äcklig i smaken liksom. Det var så instinktivt att jag bara slängde den ifrån mig. Men det är inte värt det. Men som ni säger, alltså, Wow.
påminner om fisk. Och det vill inte jag ha i min hamburgare. Så länge det inte är en fiskburgare, men då är det en annan grej. Då är det en fiskmacka. Men, nu blir det ett annat avsnitt. Vi tar nästa istället. Pippa bort allt där. Jag vill spotta ut den. Obehagligt nog. Nummer 8. Det var den äckligaste hittills. 100%. Det är tyst. Ja, just det. Ja. Ja. Vilken stor. Ja. That's what she said. Ja. Snyggt. Bra. Försökte bestämma mig om du var he eller tjej. Ja. That's what Sonic said. Vill du också vara med? Ska vi vänta? And we're rolling. Fryspuck nummer 6. Och det är nummer 8. Ja. Den är bredare än de andra. Ja. Eller kanske inte alla. Och då kör vi fryspuck nummer 7. Nej, jag bara tänkte du behöver inte säga mer. Ja, den här är ju lite tunnare också. Ja, den är väl tunn som de 2 första, tänker jag. Det var definitivt godare än den förra. Ja, det var den. Men frågan är den godare bara för att det är den förra vi åt. Men alla har följt ur. Men den förra hade ju liksom, den hade en så jämn textur. Den var så wobbly. Den här är ändå lite så här lite tuggmotstånd. Jag tycker det är lustigt med den här. Det är att det smakar väldigt lite. Alltså det smakar ju salt och peppar och det är en textur i det. Men... Jag tycker det smakar någon krydda. Men, eller någonting. Ja, kanske det. Okej. Alltså, den stör inte. Det kanske räcker. Ja. Och någonting som inte stör, det är ju vår burgerdudes-merch vi har på oss. Segway. Ja. Så om ni vill ha en sån här fin t-shirt, eller nu ska vi se vad det är. Det är en sweatshirt och det är en hoodie. Och så vill ni ha något annat på sig. Nej, men gå in på shop.burgerdudes.se och handla lite. Jag har precis börjat. Det kommer annat merch under året. Så vi börjar här med lite basics. Det är kul. Good segway. Nästa lite tjockare puck. Fast mycket tunnare. Alltså den är inte tunnare, men alltså den är liten. Ja, man behöver ett väldigt litet hamburgerbröd för den här. Men är den 90 eller är den 120? Det här måste vara 90. Det måste vara 90, va? För den var lite, 90, ja, precis. den var lite högre liksom. Nästan slider feeling på det. I would like a gaffel, please. Fork me. Fork me up. Jag tror jag hade raderat allting. Okej, det här är nummer 7, ja. Det här är lite tjockis ju. Men den är inte så bred. Nej. Ser ut som en liten stubbe nästan. Nej, inte riktigt så. Lite seg såhär när man sticker en konsistens. Den ser ju lite saftigare ut än de flesta andra. Se om det smakar så också. Den har den här konstiga bismaken igen. Oj! För smakar det surt? Det är väldigt intressant att testa dem så här utan massa grejer på. Gud vad det smakar fisk! Det är någon ingrediens de har i dem. Jag skulle vilja spotta upp. Ja, den här var ingen vidare. Nej. Därför jag inte spottar ut den. Den texturen är helt okej. Men smaken är ju verkligen under all kritik. Men om ni gillar att se oss våndas och vill att vi ska fortsätta göra såna här saker, så kan ni ju också bli medlem på YouTube där ni supportar och varje krona vi tjänar på det går ju tillbaka in i burgarkassan. Inte just såna här burgare. Men bättre burgare. Era pengar går till bättre burgare. Det kan vi garantera. Den såg ju ganska trevlig ut den här faktiskt. Men jag tycker att den är okej tjocklek och proportioner. Liksom. Ja. Man fick till och med till stekytan lite så. Bra stekt. Ja. Eller? Ja, det ser bra ut. Lite saftig. Ja. Vad är det här?
När man ser det där klassiska från en frysburk ändå, det är liksom... Ja, men det här är bra stekt. Liksom det blir som ett skinn med något inre. Jag hoppas att den har schysst textur. Jag tänker jag sticker kakan och säga att den var nästan lite god. Ja, det här är kanske den bästa hittills. Jag måste också säga, jag blev förvitt. Selin såg så besviken ut. Så Ja! Den är ganska anonym i smaken, men texturen är faktiskt helt okej. Ja. Men liksom efter 2 burgare som smakar fisk så smakar det här ändå som kött. Liksom. Det är ju sant, men jag får ju lite, alltså det blir nästan lite torrt när jag ska svälja. Ja. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Men det är liksom, den är saftig men ändå torr. En av mina favoriter hittills. Var... Ja, jag måste faktiskt också säga det. Kul. Nice. Jag funderar bara. Ja, men fick tillbaka lite hopp liksom. Alla behöver ju inte komma överens hela tiden. Va? En ny fryspuck? Nummer 9 i ordningen. Och nummer 9 på tallriken. Ja, det är ödet. Plötsligt händer det. Det kanske är den bästa då. Den här såg stum ut alltså. Eller hur? Ja, men det här var en av de här som var liksom bara som en ganska stor... Disk. Det är som ett smörgåspålägg liksom. En disk. Det är jättevarmt. Ganska anonym. Den har ju inte den här spismakerna som de många andra tunnare haft liksom. Det är någonting med konsistensen. Jag får lite så här tuggiga bitar i det. Ja, det har inte jag fått, men den är lite... Det enda jag tycker att den har lite så här korvskins tendenser liksom. Det snappar lite när man tuggar och sen lite mjukt så snappar igen. Men... inte så mycket bismaker, inte så mycket så här konstiga saker. Ja, men det jag känner är lite, skulle jag få den här i en burgare så skulle jag nog vara nöjd liksom. Det är ju där jag försöker liksom alltid tänka. Whatever, någonting. Bla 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 bla. Gud, det är svårt att prata om det här när man... Allting vi brukar prata om är som bortblåst. Jag saknar verkligen en hantverksburgare, men den här är ganska harmlös. Ja, men det är det jag menar. Att jag skulle ju liksom... Den kommer ju inte poppa, den kommer inte vara wow. Men jag kommer ju äta och vara nöjd. Det kommer inte vara den här konstiga bismaken och så vidare. Men efter att ha ätit 9 stycken, vi ska äta 4 till eller vidare. Då är liksom... Att den är anonym, det är ganska bra. Alltså faktiskt. Precis. Förvånansvärt många som smakade konstigt. Ja, verkligen. Ja, men det är ju det som blir positivt här. Att den är så neutral. Jag har lite tuggiga bitar kvar i munnen. Ja. Det har inte jag i alla fall. Men... Nej, inte jag heller, men... Får suga på dem till nästa. Färdkost. Usch. Jag tar upp mina händer. Nu spelas det in fortfarande där. Jag vet, det gör inget. Det ser ut bra till. Riktigt äckligt sagt. Men hallå, släpp nu. Det är tjockis. It's fat time! Burgare nummer 1. Och nummer 10 i ordningen. Det är viktigt att ni antecknar det här hemma nu. Ni kommer inte se Precis. om bara var loggor eller vad det blir. Whatever. Kul för oss då. Ja, vår ena burgare. Ja, en liten tjockis. Ja, tjock riktigt men tjockis. Bra stekt. ganska nätt. Den kan vi hugga in på. De blir mycket saftigare. Det ser man ju direkt på Ja, dem. Behöver vi det rinner verktyg i. för det här eller ska vi bara... Ja. Ja. Eller ja, det är ju upp till er. Ja, men jag tar gärna ett litet verktyg. Ge mig ett verktyg, Selin. Jag har en slagborr. Ja. Ja, varför inte? Men då kanske hyresvärden blir arg. Fan, är du och borrar i en fryspuck? Det hör jag ju. Får ju bara hantverkare göra. Hej, bismak igen. Ja. Direkt. Men inte... Jo, fiskig. Ja, men det... Varför smakar det fisk?
Sen när vi får reda på... Vi får kolla vad det är för burgare sen. Se om vi kan se något samband mellan... Just läsa ingredienslistan. Men jag undrar om det är liksom att köttet kommer från ett specifikt land och där får de ett visst foder eller... Ja, men det här är lite for science nu känner jag. Jag antecknar allting med den här bismaken som fisk i mina anteckningar nu så får vi kolla sen. Den här är också väldigt skinnigt ytlager liksom. Verkligen. Inte så nice. Nej. Inte vinnare. Nej tack. Ja. Nu kan du vara glad igen Linus. Nummer 11. Så här sugen är jag på att äta en till fryspuck. Mamma mia! Den är Let's go! Den är lite oval. Jag tycker det är uppfriskande form på den. Måste jag säga. Vart är de Förlåt, jag har liksom intagit mig själv. Nu ska jag bara vara positiv. Jag gillar hur skinnet där i toppen hängde kvar. Jag gillar den lite grå nyansen här. Ja. Eller jag bränner mig i fingrarna. Ingen bismak. Nej. Men Den faller isär liksom när jag äter den. Även om det är dåligt. Det är... Eller påminner det om kött? Ja. Men fine. Men jag tycker ändå det påminner. Den är inte alls så illa, men som den som var lite smetig på insidan. Fast den här faller sönder lite mer vad man förväntar sig kött ska göra. Ja men det är det, alltså det är nästan lite så här förvånansvärt köttig. Men jag tror faktiskt att jag var bara inte ovan. Eller jag var bara inte van när jag tog den första. Nej, det var jättetrevligt. Det var bra i sammanhanget ändå. Eller liksom, ni förstår. Jag åt upp hela min kvart. Men jag uppskattar, det är fortfarande den här hårda skorpan runt om som är lite weird för mig. Men den tycker jag vi... Men det finns några som inte hade den. Inte så uppenbart som den här. Nej, men jag tror ändå den är svår att komma ifrån för vad det är för typ av produkt. Ja, precis, för det här pratar vi lite om off-camera. Att de här tjockare puckarna, de tar ju nästan 3 gånger så lång tid att steka. Och då kommer det bli en stekyta. Och i det här fallet så är inte det... Alltså när vi pratar crust på bra burgare så är det smarrigt. Men pratar man skinn på men det är verkligen skinn. Det där snappet, det blir som en korv liksom. Och det vi känner med de här är att här är det liksom, många av de här står ju på paketet. Du kan ha den på grillen och så vidare. Men grillen är ju också så okontrollerad i hetta. Så alltså på plattan har vi ju fått lära oss att de tjocka ska stekas på en lägre temperatur. De tunna tål lite varmare för att få en yta innan den blir för torr. Så att, det är ju liksom också en learning curve, tror jag. Det är det, garanterat. Den slåss om tredjeplatsen nu för mig. Så det börjar bli tight där uppe. Bland vinnarna. Men vi har 2 kvar. Ja, det har vi. Let's go. Rest in peace. Säger du när jag plockar upp... Det är kon du pratar om. Ja. Har den här kon dött förgäves är frågan. Frågan vi alla ställer oss. Den här är också lite oval. Ja, det är den ju faktiskt. Men det var den inte när den kom ut från frysen. Den var rund från frysen, men den känns typ dubbelt så stor som många av de andra. Den var jättestor. Det var som... Oj. Ja, det är en... Sena. Sena och ketchup. Den här ser dyr ut. Nej, har men... ganska bestick eller? Nej, jag kan nog bara ta den så här. Som en klo liksom. Men inbyggda gaffeln. Ja. Det är svårt att göra rätt här. Jag vet inte varför jag sitter och tittar på dig så Edman. Jag vill ha din first reaction. Jag tycker... Nej. Jag har varit med om värre, men jag har varit med om bättre. Jag tycker inte om smaken. Nej. Eller konsistensen. Smaken var väl ingen, men konsistensen var ju så här, den var lite så här blaskig nästan, lite så här vattnig, tack. Nej. Du sa att den såg dyr ut. Jag vet inte om jag håller med. Jag tycker det. Den kan ju se dyr ut, men inte liksom... Men det såg rejäl ut och den kanske var mer formpressad. För det här måste ju vara 150 grammare.
Ja. Måste det vara. Ja, det är för mycket annars. Eller det är för mycket överlag. Det var hyfsat neutral i smaken. Det är det mest positiva jag kan säga om. Men texturen var off. Ja, det var inte... Nej. Nej. Då är det bara en kvar. Back to the lab. It's the final Facebook. Nej, nu plockar YouTube-ljudet! Är det här slutet? It's the final Facebook. Ja. Det var jag som kom på det innan ju. Vi är den där högljudda ungen och så säger det igen och får alla Ja, skratta. precis. Det är som skratt. Jag skulle bara provocera Tove lite. Det ser något. Den såg stekt ut. Ja, den här är lite tjockare igen då. Är det varmt? Den här smetigheten igen. Gud vad den var smetig. Oj. Oj, med lite bismak där. Alltså, Men inte så mycket. Ja, det här är som den första. Som hade lite bismak. Som man inte var så här. Är det fisket eller inte? men sätt en ögonbindel och liksom äta här så skulle man ju tro att man fick en fiskburgare. Ja, nej, det här var ganska mycket bismak tycker jag. Och texturen är off. Men det känns som att de har försökt härma kött. Ja. På fel sätt. Ja men precis, det här skulle kunna vara så här växtbaserad produkt som försöker härma... Det smakar kött. Precis. Nej, den där var ingen rolig historia heller. Nej. Jag tror inte jag hatar den lika mycket som ni gjorde. Nej. Nej, men... Och ändå, men jag har 3 klara favoriter. ja. Så det här är inte en av dem. Alltså nu ska vi ju då sammanställa våra gemensamma listor, eller liksom göra en gemensam, plocka ut 3 favoriter och bygga burgare med dem för att se liksom vilken som skiner bäst i en burgare. Precis, och vi har samma bröd, toppings och liknande på varje burgare. Och Ja. så. Och då är det ju tidigare testvinnare från våra andra provförsök. Just Om ni det. inte har kollat på dem så kolla gärna in dem. Just det. Sådär, dressed for success. Ja, alltså att sminka en gris. Men då har vi försökt tillaga de här som vi hade gjort med en riktig burgare. För att se hur bra det kan Och bli. tittarna nu ser väl vad det är för... Var början kommer ifrån antar jag. De har sett det. Vi vet ju fortfarande nummer inte. 7. Ja, det är nummer 7. Men den ser ju, den ser ju schysst ut. Ja. Ja. Det var köttet, man ser att det är... Let's do this. Ja. Upp till bevis. 7 var ju den som ni tyckte om men jag inte var lika såld på, eller hur? Ja, just det. Man känner att det är en fryspuck. Ja. Men det här är ju... hanterbart, jag säga. Det är ju goda saker på den här liksom. Den fungerar ju i sitt sammanhang faktiskt. Alltså jag kommer säga så här, det problemet jag hade med den här var konsistensen. Jag tycker den har lite konsistens av lever och den tycker jag fortfarande träder igenom. Den är grynig liksom. Och den är grynig för mig på fel sätt. Men det räddade ju verkligen jättemycket att vi hade alla de bra ingredienserna som vi hanterar rätt runt omkring liksom. Ja. Vi smörsteker brödet och liksom... Ja, men en sån här burgare, som vi på att säga, nästan brukar säga, en sån här burgare, sommar, vänner, en öl i handen, det här är ju gott. Det funkar som en nödlösning. Ja. Absolut. Ja. Jag tycker vi fortsätter med Ja, det gör vi. Ja. Okej. En till. Burgare nummer 2 men puck 10. Ja, som har mycket plattare, tunnare puck. Ja, Det är- en klassisk fryspuck. Let's do this. Hugger in Den direkt. förra såg lite godare ut. Den är dressad till perfektion Ja, det är det. men... Man ser verkligen den svaga punkten. Ja, precis. Men jag föredrog nog den här. Det är för att alla andra ingredienser kommer till sin rätt, tror jag. Jo också. men också Ja, den är- konsistensen. Exakt, den här är inte grynig på det sättet. Ja, det är det. Jag fick verkligen problem med det gryniga. Här tycker jag att det ändå försvinner. Sen det smakar ju inte kött, det smakar Nej, det ju är allt ju annat. alltså, när man får liksom pucken i tuggan så
det är inte så bra. Men, nej, men absolut, jag äter mycket hellre den här. Det här är ju typ en bra gatuköksburgare kan jag säga liksom. När de har gjort allting rätt på något sätt. Precis, och den är ganska anonym också. Den är inte så mycket väsen för sig. Återigen, det är till en fördel. För jag menar, nu smakar det goda brödet, goda pickles, ketchup, senap, allt där, löken. Och så är det bara köttbiten, eller köttbulken där. Och det är lite protein liksom. Ja. Får se, en kvar. Pepp. Let's go. Let's smoke. Let's go. Wow, coola killar. Jag har bett Daniel smsa listan också så att jag kan, vi får göra som... Han bara airdroppat ett liv på Hitta Nemo. Lite på Livewar eller någonting så är det som airdroppa. Men det här var det. Hitta Doris till mig. Ja, jag bara... Så skickar man Doris på lilla Jönssonligan. Hej, stora Jönssonligan. Stora Vi heter de stora Jönssonligan, det heter bara Jönssonligan. Just det, heter bara Jönssonligan. Vad roligt, men du också stora Jönssonligan. Stora Jönssonligan. Alltså åldersmarkör. Men jag är jättemycket bara koll på stora Jönssonligan. Ja, det är kul. Det var kul faktiskt. Oj. Sista. Nummer 11. Wow, att du är här. Ja. Att vi har överlevt. Vilken resa! Ja, men det har ju tagit en dag. Ja, det har det gjort. En dag, 10 år av vårt liv. Precis. Vi gör det här för er skull, kom ihåg det. Nej. Nej, men jag tycker det är sjukt intressant att veta. För att jag, som sagt, jag har inte ätit en fryspuck på många år. Och vi får ju frågan ganska ofta ändå tycker jag. Vad gör jag när jag liksom sitter och ska grilla med polarna på campingen? Ja. Alltså det här utseendet på den här pucken. Jag vet inte om man kan zooma in där men... Min är väldigt mjuk i konsistensen. Väldigt mjuk. Jag har ju en favorit nu. Jag vet ju vilken jag föredrar. Jag också. Ska vi bara säga det? Nej. Eller ska vi... Vilken tycker du är sämst att säga? Vilken är trea? Jag tror fan jag tycker den här är sämst alltså. Oj, tredje plats. Ja. Ja, precis som de här 3 finalisterna. Det är roligt det. En hade ju en väldigt grynig textur. Den här hade ju ingen textur. Nästan. Nej, men jag fördrar nästan lite gryniga faktiskt. Ja. För den här kändes mer liksom... Den här blir mer smetig. Den blir lite läskigare tycker jag. Ja, jag tror att vi kanske... Nej, jag vet inte. Alltså, vi kan väl säga vilken vi tycker är bäst. Själva. Jag behöver inte anta. Nej. Jag tyckte den bästa var nummer 10. Håller med. Håller med. Och sen tycker jag att nummer 7. Och sen kom den här. Som var tredje platsen då. Liksom. Nej, den som var nummer 7 var ju verkligen inte min favorit. Hade jag gjort det här testet själv hade den inte ens kommit till topp 3. Liksom. Så att jag gav den 2 poäng. Men de gav höga poäng till den så då fick jag... Det är sanningens ögonblick. Ja, för Celine har facit. Ja. Hur vill vi göra det här då? Jag tror att vi vill... De här 3 kanske. Ja, det vill ändå... Så vilken hamnade på tredje plats nu? Vilket nummer? Nummer 11. Sibylla. Jaha. Ja, de har varit med länge i fryspuck-businessen. Någonting måste man göra rätt. Så. Och sen var det nummer 7, eller hur? Just det. Lindströms entrecote. Okej. Det är deras lyxburgare tror jag. Okej. Och nummer 10 var väl vinnaren. Änglamark. Änglamark. Oj! Vad kul! Det var... Ja, lite så här. Jag har faktiskt kvittat från när jag köpte den. Den kostade... Men det är... Det är nog bara 2 i den, eller? Ja, det var den som var... Det står 4 gånger 90 på mitt kvitto. Men det är... Den kostade 55 spänn. Så är det 4 stycken. Då är det prisvärt. Då är det typ... Ja.
mindre. Men, alltså, men annars blir det ganska dyrt. Ja, Änglamark hade 4 stycken, fick jag ett sms här. Någon som lyssnar bakom. Okej. Vilken var det som hade 2 då? Var det entrecôte? Entrecôte. Jaha. Det är bara 2. Jag vill ju veta egentligen 4 mest av allting. Den var ju den vidraste av hela gänget. Kommer vi vilja ha med det i en video? Nej, men vi berättar i alla fall. Jo, men det är ju den, konsensus var väl den sämsta. Ja, och det är konsumentupplysning, absolut. Och de kommer ju ändå veta. De vet Ni vet ju redan. Ni vet redan. Jag vill gärna veta. Ica Angus. Ica Angus. Jaha. Wow. Det var inget Angus eller Ica över den början. Nej. Den var... Vi var så överens om att den var jätteläskig. Jag kan ju bara läsa upp dem. Ja, det kan jag göra. Så nummer 1 var Prime Patrol Angus. Okay. Nummer 2 var Lindströms Angus. 3:an var Culinea. 4:an var Ica Angus. Alltså så i början finns ett mönster där. Är det de som smakade fisk eller? Japp. 5:an var Eldorado. Ja. 6:an var Prime Patrol Högrev. 7:an var Lindströms Entrecôte. 8:an var Coops vanliga. 9:an var Scans vanliga. 10:an Änglamark. 11 Sibylla. 12 Ica vanliga och 13 Scan Högrev. Vad intressant. Så då har vi lärt oss att Angus smakar fisk. Ja, eller Wow. någon låtsas fake grej liksom känns som. Alltså, Ja, men jag undrar då, är det någonting de tillsätter till köttet som gör att det smakar så eller vad det är? Men någon koppling fanns ju tydligen. som inte funkar för oss i alla fall. Vad intressant. Vad kul att vi hittade en koppling i alla fall. Vi sa ju det, jag vet inte om det var off cam eller in cam. On cam, whatever you say. Nej, men att vi hoppas att det är något samband mellan dem. Att då är det ju det. Fan vad skumt alltså. Och då, de är ju dyrare också. Och sämre, så att välj inte dem. Nu får vi titta sen vad Angusen... Nej förlåt, vad Lyxburgaren kostar för Lindströms. Den som var 2. Men om det bara var 2 stycken så gissar jag att den var lite dyrare. Och då är ju Änglamarks ekologiska Prisvärd. Ja, den blir under 20 spänn per puck. Och då är det jag ska köpa i framtiden. Precis. Här var vi ju faktiskt överens ändå på något sätt. Att det var den början vi tyckte funkade bäst. Både utan och med saker. Kul att den är ekologisk också. Ja, men det är jätteroligt att det var en värdig vinnare om man säger så. Alltså, men både prisvärd och det känns skönt att man kan supporta någonting ekologiskt i den här typen av produktutbud liksom. Men nu har vi testat fryspuckar. Så nästa steg blir väl att testa färskt kött. Så att vad har ni för färskkött som ni vill att vi testar? Det finns ju de här färdigformade, det finns köttfärskorvar. Ska vi mala eget? Kommentera med vad ni vill att vi testar, så se till att göra det. Det gör vi. Tack för att ni kollade och vi ses. Förstå.